Den elektrifierade fordonstekniken kommer att innebära enormt mycket för täta städer. Det blir skönare miljöer att vara i, att leva i. När du kör elektrifierat så är det ju inga utsläpp, utan det har ju helt emissionsfritt. Men sen är det också väldigt viktigt i stadsmiljöerna med bullereffekterna, som vi också följer noga i projektet, hur det påverkar stadsutvecklingen. Och sen så tror jag ju också på sikt så kommer det betyda mer för hur vi bygger staden smartare. En fördel med det här Electricity-projektet är just det här samverkan mellan de olika aktörerna. Det blir ett väldigt bra samarbetsklimat och lätt att arbeta och få saker gjorda helt enkelt. För Volvos del så har det varit helt avgörande att jobba i samarbete med många olika parter. Dels ifrån samhällets olika aktörer, ifrån akademin, universiteten och ifrån andra industrier som angränsar till Volvos verksamhetsområde. För den här transitionen vi gör mot hållbara transporter och elektrifiering är helt avgörande att man tänker i större systemlösningar, inte bara själva produkten. Det är inte ett byte av en buss till en elbuss, utan det är byte av ett trafiksystem. Vi behöver se på det på ett annat sätt. Vi behöver tänka på trafikplaneringen på ett annat sätt för att de ska laddas, bussarna. Det är lite andra förutsättningar som står. Att se när busslinje 55 startade och vi hade de här testturerna, vi åkte in i biblioteket. Det var först då, tror jag, som man verkligen förstod att vilken revolution det här kan bli, både för själva transporterna men också för hela stadsutvecklingen. Att kunna ha en levande demoarena, det är ju fantastiskt att kunna se och justera under tiden. Hur kan vi göra det bättre för våra förare? Hur kan vi göra det bättre för våra resenärer? Vad är det som funkar och inte funkar? Det ska jag vilja säga, det är rätt unikt. 5G är ju som hand i handske för ett samarbete som Electricity. Av den enkla anledningen att vi kan stötta än mer avancerade tjänster, en mer autonoma tjänster. Vi har kört ett antal tester med att använda fordonen som informationsinsamlare. Bland annat då på hur luftkvaliteten i staden är och även bullernivåer. Genom att få pröva elbussar i verkligheten på linje 55 med riktiga resenärer, med riktiga förare, så kunde vi förstå att det fanns nyttor. Vi förstod att tekniken fungerade och vågade fatta beslut om den här stora elbussutrullningen som sker i Göteborg nu. Det här samarbetet har tagit oss från Volvos håll rakt igenom ett stort teknikskifte mot hållbara transporter genom elektrifiering. Startar med bussar, nu kör vi vidare med lastbilar och anläggningsmaskiner. Alltså, vi blir stolta när vi ser att test och demo har tagit steget till vanlig kollektivtrafik. Det är riktigt roligt att se. Och så mycket kollektivtrafik på el, där Göteborg ju ligger före många andra delar av landet. Jag vill rikta ett personligt stort tack till alla som har bidragit in i det här projektet. Vi har varit med som partner på lika villkor allihopa. Vi har varit 15-16 olika partners som har bidragit med sina specifika kompetenser in i projektet. Och det hade aldrig gått utan hela det gänget.